Kaptens loggbok. Det är nu 16 år, en månad och 4 dagar sedan vi lämnade jorden. Mycket av den inledande entusiasmen har lämnat oss i takt med att vi har tappat 4 besättningsmän. Nej men Albin, Taddy! Ja, det är ju här mitt arbete. Men Albin, ser inte så ledsen ut. Om du inte bara kunde bli kanske vit. Vad tror du? Du och jag, vad skulle det bli av? Vad skulle det bli av två som oss? Jag kan minnas.